Vad slags kött har du lagt på grillen? Är det en råtta eller är det en kanin? Eller har vi sån jävla tur att detta brända djur är ryggen eller röven från ett svin? Visst är det ett svin som jag har lagt på grillen. Men jag syftar inte på en gris. Där lag och ordning släppt har jag ett hemma gjort recept. Jag bjuder på en fläskkarré-surpris. Så kom och smaka köttet jag lagt på grillen. Och det kräver ingen krydda eller sås. Det kräver ingen marinad. Nej, låt det svettas i sitt spad. Hugg in på bringa fingrar, krås, bröst och krås. Ja, vi ska festa på det kött jag har på grillen. Så välkommen, fiende och vän. Var och en är bjuden gäst. Till och med på denna fest ska jag servera delar utav ledningen. Kött du har lagt på grillen. Är det råtta? Är det en kanin? Eller har vi sån jävla tur att detta brända djur är ryggen eller röven från ett svin?